Välkomna. Tack. Tack. Idag har vi en extra insatt pristävling på agendan. Jaha. Priserna kommer göra vissa gladare än andra. Ni ser burkarna här. Ni ser det flätade palmbladet där nere. Där ligger 3 exer. Ska kasta ner så många burkar som möjligt. Det blir jättebra. Kul, Fia. Jag är ganska taggad på pristävling. Jag vill jättegärna vinna mer mat. Mat, mat, mat och ännu mera mat. Varsågod. Mitt drömpris hade varit att Anders kommer som en servitör och serverar mig min egna kebabpizza. Nej, sätter jag. Segervittring. Nej! 0 burkar. Ut med domar och in med ärlig puk. Min prestation var ju under all kritik. Oh. Men det var kul. Vi fick i alla fall röra på oss lite grann och få upp lite energi faktiskt. Oj! Leken som Fia gjorde idag, den var faktiskt väldigt rolig. Du vet att jag är domare, Sebbe. Vi hade inte mycket energi alls innan, och när vi fick brevet så var inte folk peppade alls på att göra någonting annat än att bara ligga och sova. Men när vi väl fick börja leka och vi fick köra igång så var det jävligt roligt. Man ska alltid kasta mot domaren, Bonnie. Det är bra, det gjorde jag med. Det är ett gott omen. Okay. Försvinner energin så försvinner stor del av det som är personligheten. Vad svag jag är. Fattar inte. Som att jag är skuggan av mig själv. Oj! Tre! Fast just på tävlingen så var det flera som skrattade och gjorde high five. Och det var mysigt. Oj, det där var lite snyggt. Jag tänker stilmässigt ifall jag också får 0. Det var roligt att se Claes igång. Nej då. Hans kvicktänkta, humoristiska persona igen. Vi har en vinnare, det är Claes! Wow! Han har ju varit väldigt låg. Alltså. Så det var... Nej, det var roligt att se. Claes som var för ett par veckor sedan fick vi se lite mer av idag igen. Ni kan komma fram hit till prisbordet, allihopa! Kan vi inte vända på tabellen? Flytta på dig! Grattis, Claes! Tackar! Du vann dagens extra insatta pristävling. Ja. Välkommen fram! Nej, men jag tycker de flesta skötte sig ganska bra. Kom, du ska få kika in i prislådan och välja ditt pris. Claes var ju absolut bäst. Bonnie förvånade som vanligt. Men jag tycker det blev kul. Vilka jävla priser! Una pinzetto! Fuck you, den är min. När det kom till vilka priser det var så tänkte jag mig att det skulle vara något ätbart. Någon liten, eller typ en bärs. Nej, men det är min! Men sen var det ju andras prylar. Samla ihop de ägodelar ni har av värde som ni känner att ni kan offra. Välkomna hit till byteshandel. Mm. Min pins... Jag vet. Jag kommer inte kunna ha min vita bikini. Det är kassava. Det är min! Jag är ledsen. Det är min personliga ägodel. Det är min personliga. Men plocka? Va? Jag har en grej. Men Bonnie, fattar du hur länge du får plocka nu när du inte har plockat på snart 10 veckor? Pinsetten behöver inte jag kanske supermycket, men... Jag vet att Bonnie gärna vill ha den, så då kan man kanske trada tjänster och igen tjänster där. Jag tar den här då. Bra val, måste jag säga. Ska liras fotboll alltså. Ja, energin är på topp. Det var ju för en gångs skull inte vinst eller förlust eller vinna eller försvinna och vinnaren tar allt. Och... Det var bara leka. Den här ska jag låna ut till den som vill. Så här i efterhand så kan jag tycka att den kanske var viktigare än vi själva förstod. Åsas najtråd. En applåd till Fia för hon är så grym! Ja.